Mickey-bus. Hej! Har du fått en ny bebis? Markusen har fått en ny bebis. Kom, får visa vad bebisen är. Vad är din bebis? Här är Markusens nya bebis. Au! Ska vi se. Är det din bebis där, Maggan? Ha? Du får plocka upp han då. Det. Får jag låna här? Får jag låna din bebis? Får jag låna din bebis? Åh, tack. Åh, så fin. Åh, tänker du? Men, oj, jösses. Åh. Vad ska du göra med din bebis? Du får gå. Du får ta hand om den. Bebisen. Markusen, var är bebisen? Ha? Vad ska du göra med den då? Ha? Where's the puppy? Where's the puppy? Maggie, where's the puppy? Ha? Var är bebisen? Du är inte lika rolig. Ha? Och lämnar han sådär? Oh. Nej, det var inte lika roligt längre. Ja. Ta du den lur.